13.74, tre lösningar till ekvationen a, x, plus b, plus c är lika med 0, R. Så är det där x och y. Det första kanske vi kan göra är att sätta in x och y. För det första... Vad heter det? Lösningarna då. Så a. multiplicerar med negativ 3. Plus... Vad blir det? y. b, det 6 plus c är lika med 0. Det vill säga om vi har minus c där, minus c där. Eller, jag skulle inte göra så. Vi gör som det är. Så har vi negativ 3a plus b6 eller 6b plus c är lika med 0. Vi låter den vara där än så länge. Tar en annan penna. Hoppas att den är lite annat då. Vi tar den nästa lösningen. Så har vi A multiplicerar med noll, Den är nästan lika. Plus B multiplicerat med 2. plus c är lika med 0. Så har vi 2b, den här är 0. 2b plus c är lika med 0. Och den kan vi kanske redan hitta då. Vi kan hitta kanske redan a och b. plus C. Mm. Vi kan uh, göra i en ekvationssystem uh, nu då. Vi har negativ 3A plus 6B plus C är lika med 0. Vi döper den för 1. Sen vi har 2b plus c är lika med noll. Vi döper den med 2. Tittar på den tredje. Vi har a multiplicerat med 3 plus negativ b multiplicerat med negativ 2 plus c är lika med 0. Så har vi. 3A, minus 2B, plus C är lika med noll. Så vi har 3A, plus 2B, minus 2B plus C är lika med noll. Det är vårt tredje. Um, ja, då. We can unwind the et o 2, et o 3, et o 3. So for we negative 3 o plus 6 b plus c alicamenol. So we 3 o minus 2 b plus c alicamenol. So for we bore a b o c you nodo. Know, 4b plus 2c är lika med 0. Om vi löser ut tvåan, om vi använder 2 här, om vi använder här, så har vi 2b plus c är lika med 0. Så har vi minus 2b är lika med 1 minus 2b där också. Så har vi c är lika med negativt 2b. Det är den som vi fick här också. Kan jag se nu? Som vi gör att c, så kan vi använda Hmm, det är lite konstigt den här. Jag ser inte riktigt. Eh, minus 2b. Och det har vi gjort där också. När vi sätter in i 3a då. Om vi använder 3a först då. Så har vi 3a. Minus 2b. Minus 2b. eller lika med 0 så får vi 3A minus 4B, 4B lika med 0. Så Om vi har negativ 3A, negativ 3A minus 3A där, så har vi negativ 4B. Jag försöker att hitta samma samband så so har vi b negativ 3a så so har vi dividerat med negativ 4 negativ 4 så so har vi b är lika med 3 fjärdedelar a. Det vill säga c är lika med negativ 2 multiplicerat med b som är tre fjärdedelar a så C måste vara 3 3,5 A. Den här är viktiga som vi kan hitta just nu. nu. när vi har hittat sambandet, nu då kan vi bestämma vad det är A. Så om vi bestämmer A är 6 uh, eller 8, det får vi bestämma. Eh, den som är enklast kanske. Eh, till exempel... Ja, det spelar ingen roll. Så om vi bestämmer A som är 5 till exempel. Så B måste vara 3 fjärdedelar av den. så 5 eh, multiplicerar med 0,75, alltså 3 fjärdedelar Så då får vi 3,75 till exempel och C si måste vara negativ 5 eh, multiplicerar med 1,5. Alltså negativ. Så här har vi 7,5. Negativ 7,5. Och så Om vi sätter in dem nu då i den här, så hoppas att ni ser den. Så har vi 5x plus bi Nej, B är, B är inte... B är 3,75x är y, minus 7,5 är lika med noll. Och så som ni ser nu, vi kan, det finns oändligt många lösningar på den här. De har gett er exempel i er en bok. Men om jag kan kanske ta en annan exempel när vi tar 2 till exempel. X är 2, det vet inte vi, det inte finns inte där, så bestämmer vi att x är 2. Så det skiljer sig i ärendbok. Så om vi säger att det här är 5 multiplicerat med 2 plus 3,75 i minus 7,5 är lika med 0. Så tar vi 10 minus eh, 7,5 så har vi 2,5 plus 3,75y är lika med 0. Och Då får vi negativ 2,5 där Negativ 2,5 där också på ena sidan. Så har vi 3,75y är lika med negativ 2,5. Så att vår fjärde lösning, det är bara ett till exempel. Det finns oändligt många som jag har sagt. Har jag bestämt att x är lika med 2, så löser jag nu i är lika med. Eh, 2,5 dividerat med 3,75. 3,75. Så får jag två tredjedelar. Så om jag dividerar med 3,75. dividerar vi med 3,75. Så här är i. som är kvar. Jag gör så här, I är lika med negativt 2 tredjedelar. Negativt Två tredjedelar. Det är en fjärde då, lösningen, därför att det finns ingen x som är 2. Ni kan välja vilken x som ni vill. Ett till exempel. Två har jag valt. Tre finns det redan där. Negativ 1 till exempel. Ni får välja vad ni vill.